Jag varnar dig. Nej. Jag räknar inte till. Nej, du räknar inte till tre. Ett. Två. Och en halv. Tre. 2,6. 2,7. Kolla, hon har fan hon gjort det. Hon har blivit knullad i pannan. I fan i röven! Liksom, vad fan är du då? Porno. Och du får köpa tingarna. Vad fan? Oh, yeah, Jerry. Ah! Ah!